Hej alla tittare! Välkommen till ett nytt avsnitt. Den här gången tänkte jag prata om Call of Duty. Och det släpps som vanligt ett nytt Call of Duty-spel som kommer i år 2017 att utvecklas av Sledgehammer Games. Som tidigare utvecklade Call of Duty Advanced Warfare och multiplayer-delen av Call of Duty Modern Warfare 3. Det har läckts massa bilder på internet på senaste tiden och det visar sig med titeln Call of Duty WW2 eller World War 2 som den står för, andra världskriget. Och det har ju skrivits i ett pressmeddelande av Activision, utgivaren, att de ska återgå till rötterna av Call of Duty-serien som ursprungligen utspelades under andra världskriget. Vilket jag tycker är dags. För det var släppts massa spel som bara utspelas i framtiden. Men det är en sak som jag oroar mig. Det är att folk börjar bli tycka mindre om Call of Duty-serien. De har ju släppt för ofta. Lika ofta som NHL och FIFA. Det är dags, tycker jag, att de släpper vartannat år och tar lite uppehåll och börjar hitta på någonting annat med sina utvecklare. Gör till exempel ett nytt ett GTA-klon eller Skyrim eller sånt där. Det skulle också kunna vara lockande där man har lite mer öppet att utforska, tycker jag. Och det är många utvecklare som gör det. Eller vad ska man säga? Call of Duty från 2017. Vad ska den handla om? Ska det utspela sig under kriget mot tyskarna, japanerna, eller finns det någon bra handling om man jämför med alla idéer de har tagit från de här filmerna som de gjorde förut? En del var hämtat från Rädda Meningen Ryan, en del var hämtat från Den längsta dagen, en väldigt gammal film, och så den här som utspelar sig i, vad heter det nu, Enemy at the Gates. Har vi också, de har hämtat idéer. Så vad ska man tro om vad de kan hämta för idéer? Ja, jag vet inte. Så jag funderar på, vad skulle man hitta på för ett nytt Call of Duty-spel? Ska den ha ett tema där soldaterna reser inom tiden? Det vore faktiskt en häftig idé. De kunde ta nivåer där de får resa till en viss tidsperiod, vilket skulle vara häftigt, tycker jag. Det var en idé jag kom på, så. Men jag tycker det är dags att Activision tänker noggrant nu, för förra spelet blev ju uppmärksammat med sin trailer som blev en av de mest ogillade videoklippen på YouTube och kommer på andra plats efter musikvideon Baby av Justin Bieber. Så det är dags att Activision tänker nu. De måste börja hitta på något nytt. Inte släppa flera Call of Duty-spel, för folk kommer förr eller senare inte längre prata om spelet och bojkotta. Det är dags att de gör något åt det. Jag gillar spelen, men det är tråkigt att få höra folk hur de inte längre vill spela de här spelen. Så det är dags nu. Vad tycker ni tittare? Har ni några bra idéer till ett Call of Duty-spel eller ser ni fram emot årets Call of Duty-spel? Skriv vad ni tycker så ses vi tills vidare. Jag hoppas att ni gillar detta avsnitt. Hej då!